Jag tänkte prata lite om vad för musikteori man bör kunna som gitarrist. Och jag skulle säga att det är inte jättemycket man behöver kunna. Man kommer, för det första, när man lär sig spela gitarr så kommer man, till skillnad från andra instrument, undan väldigt länge med att inte kunna någon teori alls. Eftersom vi har liksom de här olika greppen för ackord som man kan lära sig. Man kanske lär sig pentaskalan och förstår att man kan flytta den till olika ställen på halsen. Men vad som gör allting väldigt, väldigt mycket enklare när man spelar eller skapar musik eller improviserar är att ett, kunna alla tonerna på greppbrädan. Och då menar jag liksom alltså att du kan att här sitter A, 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 A. Och sen så liksom B, C och givetvis Cis och alla dem. Så på så sätt så får du liksom, du ser vad som händer på halsen och du liksom kommer med hjälp av det kunna orientera dig vilka toner du kan spela beroende på vilken tonart det är. Och du kommer kunna hitta arpeggios, skalor, slingor mycket, mycket enklare. Du kommer också veta vilka toner som sagt du kan spela. Det andra är att du behöver kunna vilka toner som ingår i ackorden. Och då skulle jag säga treklanger eller triads på engelska. Så då du skulle behöva veta att i A-moll så är det A, C, E. I F så är det F, A, C. Så med de två kombinerat så vet du att om ett A-moll spelas så vet vilka toner som kommer passa till det här ackordet. För att de toner som kommer passa över det här A-moll-ackordet som kommer liksom harmonisera väldigt bra är A, C och E. Som A-moll spelas så vet jag att jag kan liksom spela A, börja på A och det kommer låta bra, eller C eller E. När F kommer så kan jag välja att spela A igen om jag vill, så kommer det harmonisera. Jag kan också spela F eller C. Och då kommer vi till nästa, och det är att kunna alla treklanger över halsen. Och en, bara kort vad en treklang är, liksom att det är ett ackord och det är tre toner liksom. Och det består av en grundton, en ters och en kvint. Så det kommer också hjälpa dig att orientera dig när du improviserar eller när du skapar musik, du gör en slinga. Och det, men det kommer också hjälpa dig genom att kunna tona i ackorden plus treklanger. Så kommer du, om du vill lägga fler instrument, om du skapar musik som låter bra till ackorden eller själva harmoniken i låten, så kommer du kunna så att säga rita ut det med hjälp av MIDI. Och då kan du liksom välja om du vill ha cello eller om du vill ha syntar, vad som helst. Så, och vad jag funnit är lättast är att lära sig att börja med tre strängar i taget liksom. Så om vi tar till exempel A-moll, så har vi grundposition eller root position här. Och då har vi liksom A. Då har vi den här formen. Sen har vi, man säger, first inversion eller tersposition. Och vad det betyder är att man då tar den mittersta tonen, eller tersen, i det här fallet C. Och så hamnar den underst i treklangen. Så, och den ser ut så här. Så då liksom 5, 5, 5. Sen har vi den tredje formen. Och det är då second inversion eller kvintposition. Det betyder då att kvinten, i det här fallet E, är underst. Och den ser ut så här. Så då kan man liksom träna de här att man, liksom, man har root, first inversion, second inversion. Och sen kan man börja om på first inversion igen. Och sen second inversion. Så nu tar jag bara A-moll. Så att man kan liksom tona på halsen. Och man kan vilka toner som är i ackorden. Och man kan alla treklanger över hela halsen. Man kan också gå vidare till att köra 7 ackord. Men det tänkte jag inte prata om i den här videon. Så jag hade börjat med att liksom lära mig formen. Så här ser A-moll ut. Och då kan man tänka att jag har grundtonen, liksom om the root position, att jag, då har jag grundtonen på tredje strängen. First inversion.
Så då har jag grundtonen på tunnaste strängen, eller överst. Och så second inversion, då har jag den på andra strängen, eller i mitten. Så då hade jag tränat dem så här: root, first inversion, second inversion, first inversion, second inversion, även här också. Så nu tar jag bara minor, men det finns ju major-former också, men det pratar jag inte om just nu. Men så behöver jag lära dig major, minor, arpeggios, triads, över liksom alla strängpar. Sedan så såklart så skulle du behöva lära dig pentaskalor, och det finns 5 positioner av pentan. Så till exempel om man är i A-moll, så liksom börjar box 1 här, box 1 annat ord. Sen har vi liksom box 2. Och sen har vi box 3. Och så vidare. Så man kan märka här att tonen som den här boxen slutar på, till exempel det här var ju 5, 8, 5, 7. Nästa box börjar på den tonen, så den slutar på 8 här. Den börjar på 8. Den slutar på 7. Den börjar på 7. Sedan också så skulle jag lära mig modes, eller kyrkotonarter. Och vad mode är helt enkelt att det finns specifika sound för modes, men det är också ett sätt att kunna använda sig av hela halsen. Så till exempel om vi har den första här, så har vi jonisk, som även man kallar du-skalan. Och jag går medvetet inte igenom hur den är i den här videon, i den här videon pratar jag bara om vad för musikteori du behöver kunna. Så, och nästa mode som är som Dorian liksom börjar på, som är pentaskal på nästa. Men märk här då att det blir en annan struktur på den. Så på så sätt så kan du, om låten går i A-moll, så får du användning för hela halsen, för att de här modesen, här kyrkotonarterna, de har samma toner i sig, bara att till exempel A-moll så har vi A, A, B, C, D, E, F, G, A. När vi kommer till Locrian så har vi liksom, istället för att den börjar på A så börjar den på B, och då blir det en annan struktur. Och det kommer liksom, då kommer jag till nästa, och det är att förstå hel- och halvtonsteg. Så vad som definierar till exempel mollskalan är att du har liksom prim, och så är det helton, halvton, helton, helton, halvton, helton, helton. Så det är de här halvtonstegen som definierar soundet, så att säga. Och så den musikteorin, så man skulle kunna säga att man också skulle behöva kunna, det är så att säga tonartsformerna, det vill säga vilka ackord ingår i dur och vilka ackord ingår i moll. Så till exempel i C-dur då, så en tonart, och då tar jag väldigt kort, en tonartsformel är baserad på de 7 tonerna i skalan. Så i C-dur då så har vi tonerna C, D, E, F, G, A, B, C. Så utifrån de här så bildas det 7 ackord. Och om jag drar lite snabbt då, så har vi 3 stycken som är dur, och så har vi 3 stycken som är moll. Och i C-dur så är det till exempel durackorden är C, F, G. Och mollackorden är D-moll, E-moll och A-moll. Och sen har vi B-dim, som är det 7:e ackordet. Så oavsett då vilken ordning man spelar de här ackorden, så kommer det passa ihop. Liksom det kommer låta bra. Och det gör att det blir väldigt lätt för dig att klura ut vilken tonart en låt går i. Det blir väldigt lätt att skapa ackordsföljder. Delvis utan att ha en gitarr tillgänglig, men också liksom du vet vilken tonart det går i. Jag går inte in i den här sessionen om lånade ackord, utan det är liksom bara grundteorin som jag anser man behöver kunna när man spelar gitarr. Och sen en sak till som kan vara bra att kunna, men som jag själv inte använt supermycket själv när jag skapat musik eller spelar, det är kvintcirkeln liksom. Och jag anser inte att det är livsviktigt att kunna kvintcirkeln. Jag anser inte att det är livsviktigt att veta vilka toner som är i alla tonarter. För jag
för det tar ganska lång tid. Kvintetten tar inte så lång tid, men att kunna alla toner och alla tonarter tar ganska lång tid. Och jag tycker det är viktigare att komma igång och spela och kunna liksom visualisera skalorna liksom över halsen och arpeggios och triads. För att bara man kan, det är ganska enkelt. Alltså för om vi snackar treklang så finns det bara tre former. Och om vi snackar skalor så finns det bara, om vi håller oss enkelt då, sju stycken modes. Och så finns det bara fem pentaskalor. Och det finns inte så många mönster. Till exempel i major minor så har du bara det här mönstret. Och sen så har du det här mönstret. Och sen har du det här mönstret. Så, och de repeterar sig bara. Så egentligen handlar det mycket om att komma ihåg vad som kommer före och vad som kommer efter, så att säga. Alltså, om det här mönstret spelas så vet man att man lär sig att det här mönstret kommer sen. Och sen kommer det här mönstret. Samma med pentaskalorna. Så det musikteorin som jag anser man behöver kunna, det är tonerna på halsen, för det kommer underlätta jättemycket. Vilka toner som är i ackorden. Och det är ganska enkelt att lära sig alltså vilka, om man lär sig i A-moll C-dur så är det ganska enkelt att transponera över det till andra tonarter. Och det samma med tonerna, jag skulle börja med att lära mig liksom A, B, C, D, F, G över hela halsen till en början. Och sedan så skulle jag börja liksom med tre klanger och börja på tre strängar i taget. Och sedan så skulle jag lära mig pentaskalor och modes. Så, och du kan öva det här liksom genom att typ lägga 5-10 minuter på varje, så du kan öva på alla de här sakerna samtidigt liksom på ett geometriskt sätt. Och på så sätt då, nu glömde jag tonartsformen och tonartsformen. Så jag skulle öva allt det här samtidigt och lägga 5 minuter på varje dag liksom, göra som ett övningsschema liksom, om du är intresserad av att lära dig de här sakerna. Det finns snabba sätt att lära sig det här, och liksom det är ofta såklart lättare när man får hjälp, för det kan vara svårt att hitta information som är bra på det här. Det finns såklart bra information på YouTube, på internet, men om man har frågor så är det ganska svårt att fråga en video. Så om du är intresserad så skulle du kunna prova en gratis introduktionslektion med oss, och då skulle vi kunna gå igenom hur du övar de här lite mer detaljerat och göra upp en plan för hur du ska kunna lära dig de här sakerna så att du verkligen får användning för det. För jag lär ut, och mina kollegor lär ut, vad jag skulle kalla praktisk musikteori, det vill säga musikteori som du har användning för när du spelar. Jag tycker inte det är jättepraktiskt att köpa en teoribok och plöja den och lära sig allt i den om man inte är jätteintresserad. Jag är intresserad av vad har jag användning av i den typen av musik jag vill spela. Så det är musikteorin som jag anser man behöver kunna som gitarrist. Givetvis, om man bara vill spela låtar och sådär, så kanske det man inte behöver kunna alla de här sakerna. Men om man bara vill spela låtar så skulle jag säga att man behöver förstå hur en capo funkar, alltså hur du transponerar. Och jag skulle säga att om du bara vill spela låtar, att du kan tona på de här två översta strängarna, för att det är på det sättet du bildar olika former av barré-ackord och förstår hur capon funkar. Ha det bra så länge.